Hej, velkommen til løsningsforslag på Högskoleprovet 2015. Vårterminen provpass 4. Vi ska gå igenom nokdelen. Jag ska pröva göra den raskare då. Med mindre än 20 minuter hoppar jag. När jag prövar lösa den, det tar mer tid, så det är ingenting man ska inte lösa på nokdelen då. Okay. All right, vi börjar med en gång. Vad ska vi finna här? Medelvärdien av Anna Bose Karalas. Oj, oj. Det är bra då. De tänker på oss. Vi har A, B, C, D och E. Och jag antar de är så mycket gammal. Okay, vi ska finna. A plus B plus C plus D plus E del på 5 personer. Vi ska finna det. Okej. Okay. Första medelvärde av B, D och E. 3 personer, 3 gånger den. Okej. Okay. Men vi vet ingenting om A och så C då. Vi kan inte lösa den. Det ser ut som typisk C-spörsmål. Vi ska få AC cykel från här till här, inte sant? A plus C, det är 2 personer 2 gånger så mycket centimeter. Vi har ingenting om B, D, E, inte sant? Man kan inte lösa den. Men samtidigt man löser den, man ser med en gång då. För du ska ha A plus B plus C plus D plus E del på 5. Och du har det allerede, ikke sant? AC 2 så mycket. Och den de andra, den delen är här. Ikke sant? Så du får del på 5, då får du någon tal. Trenger ikke løse denne. Typisk spørsmål. Ok, vi går til neste. Ok, hva vi har her? Vi har Robin. Hva skal du gjøre, Robin? Robin, antall lignende kvadratiske plater. Ok. Han har kvadratiska plattor och total så mycket areal. Hur många? Okej. Vi har areal av hela, ikke sant? Och vi ska finna antal hur många är. Och så areal av en. Där får du antal hur många stycken du har. Okej, den areal av hela är 0,99. Okej. För en av dem. Vi kan anta den som A, ikke sant? All right. Och vi ska finna hur många finns. Vi kan kalla den som X. Vi ska finna den. Okej. Okay. Den första. Platorna väger så mycket. Det är ingenting att göra med ytan. Ingenting. Ingen yta. Det är bara för att göra panik. Göra det där panik då. Ha panik. Ingen panik här. Vad med du? 30 centimeter lång. Pass på den. Den är meter. Den är centimeter. Okej. Okay? Och den väger också. Den gör panik också. Ingen panik. Men vi har här A är 30 centimeter. Och den är lik 0,3 meter. Då. Så A gånger A, det blir areal av en, ikke sant? Da får du 0,3 i an, så får du 9 del på 100 da. Så areal hele, areal 1, hva blir den? 99, du kan skrive slik da. Ok, og den er 9 del på 100. 100 bye bye till varandra, då får du 99 del på 9 och den är 11. 2 löser, svar är B. Good.
Okej, vi har vänner som ska dela pengar, inte sant? Vinstsummen. En grupp personer har antas vunnit summa pengar, okej. De ska delas lika, det är bra. Okej, visst, hela pengar är X och vi har antal personer som A personer. Och så de ska få, en person ska få Y kronor, där vi får den här likningen, sant? Vad ska vi finna här? Vi ska finna X. Good. Den första, om 8 personer aftar sin så får du de övriga 8 kronor mer per person. Okej. Så visst du har A personer och 8 ska bli borta från denna gruppen. Du får så mycket personer. Och den som per person det var Y så nu du ska få 20 kronor mer. Okej. Men framdeles du har samma summorna, samma pengar. Pengar är konstant, därför från där vi kan lägga den här likningen. Okej. Men här, där ser vi har den här likningen. Vi har också den original som vi har uppe där. Vi har två likningar. Nokdelen är bara likningar. Hur många ökänt har vi då? A, U och X. Tre ökänt. Så man kan inte lösa detta systemet då. Okej. Vad med 2? Gruppen består av 20 personer. Det vill säga A är 20. Men framdeles det blir slikt då. Framdeles vi har en likning, två ökänt. Okej. Man kan inte lösa den. X och Y är ökänt. Den också virkar som typisk C-spörsmål. Och en plus två, vad sker? Du har, vi har den här likningen. Vi har nu den här likningen. Och så vi har den här likningen. Där ser vi har fått tre likningar, inte sant? Vi hade tre ökänt, tre likningar. Det är bra. Den löser. Okej, okay, jag tränger inte lösa, men dere kan lösa det själva. Så den löser, svaret är C. Nästa, please. Okej, okay. På grund av ett V-arbete tog det Aron som gör under lång tid. Okej. Okay. Hur lång tid är det normalt att köra? Okej. Okay. Han går från en stad, låt säga han går från hem till affären. Okej, okay, den är X avstånd. Och den tog, ja, visst jag ser T, det blir den nya T blir som 1,5 T. Det är bättre jag kallar den som 2 T då. Det är vanligtvis det tar 2 T för han att gå till affären, okej? Okay? Men på grund av arbetet blir nu 2T plus 1. Den är 1,5 gånger av 2T, okej? Okay? Vad ska vi finna då? Vi ska finna normaltiden. Det betyder att vi ska finna 2T då. Nice. Det tog Aron 5 minuter längre att köra till affären än den som var. Så den extra T var 5 minuter, han ser. Eller spörsmålet ser då. Då är det väldigt enkelt. Vi skulle finna 2 T, inte sant? Det blir 2 gånger 5, det blir 10 minuter. Very good, den löser. Vad med nummer 2? Aaron har 10 kilometer. Okej, okay. X är 10 kilometer. Men vi har den här likningen, inte sant? Vi vet, då var för vi då, det blir 10 vete. Men vi vet icke. Den är ökänd, den är ökänd. Okej? Du har bara en förhåll, den för nya och den gamla. Det hjälper icke. Så det är som en likning med två ökänd T. Det går inte.
Så svaret A. Neste, please. Beton består av sand, vatten och cement. Hur många kilogram cement finns i det? 40 kilogram för beton. Oh my god, vi hade skilke lite avancerade spörsmål på byggingenjör. Ja, jag var student på NTNU i Norge. Okej, vad ska vi finna? Vi ska finna cementa. Så vi har betong, betong har sand in i den. Och så vatten och så cement och tillsammans var det 40 kilogram. Okej. Okay. Och vi ska finna cement. Good. Cement och sand. Cement plus sand, den är så ny, inte sant? För här vi finner vann då. Okej, okay. Du finner vann, men den här ligningen du kan lägga många olika kombinationer. För exempel, du kan sätta cement 1 kilo, den blir 35,8. Det blir 2 kilo cement, 34,8. Så det varierar. Okej? Okay. För det, hvis du kombinerar med de två då, det blir 2 ligningar, 3 urskilt. Det går inte. Okej? Okay. Man finner ikke sement. Hva med to? Det finnes sammenlagt vatten og sand. Ser dere? Hvis du har vatten plus sand, da får automatisk denne gir deg også sement, fordi du har det summen av dem, ikke sant? Summen av dem 40, så du finner sement, det blir 40 minus 31. 0,2 och det blir hur mycket det blir 8,8 kilogram 39 ja okej okay. Så två löser okej okay. För det vi har den ligningen från den originalen så du kan virka på en och två så yes, svaret B. Neste, please. Okej, vi har Helin har så många pengar, 20 kronor, centlar och 5 kronor. Hur många 5 kronor har hon? Okej, hon har så mycket pengar, ikke sant? Denne pengar ska vara antal 20 kronor. Jag kallar den som U. Vi ska finna femmor, ikke sant? Därför jag ska kalla den femmor, den som x. Där kan kalla också den i x och y, det spelar ingen roll, men jag vill finna x. Okej. Okay. Så vi ska finna x. Okay. All right. Good. Elin har färre än 5 kronor. Det betyder... färre än 5 kronor. 5 kronor var x, ikke sant? X är mindre än 5 då. Okej. Vad sker då? För exempel, hvis du har 5 gånger den. Du har 5 då, blir 25, ikke sant? Den är 20 kronor och den är 5 kronor. Men det ska vara mindre än 5, så det betyder den går inte. Så då vad du gör, du ska öka 20 kronor mer. Och då blir 120 då får du... en styck fem år då. Då får du 25. Det betyder den x är lik en här. Den löser. Good. 2. Lin har fler än 25 kronor och 5 fler än 5 20 kronor sätter. Det betyder u är mer än 5 då. Så visst det var akkurat 5 vad sker då? Du får 100, det blir 5 gånger 525. Akkurat samma den. Den går inte, ikke sant? För du ska ha mer än 5. Så du må ha minst 6 stycken. Hvis du sätter 6, då får du en här, det blir 25. Det är akkurat nice. Men hvis du sätter 7 stycken då, för du må checka också 7.
Vabilirdin, da de biliri otomatik ki duhumare en kaç eğer den bilir alere de undra forti da. Undra forti estore en undra şüfem de gorinti. Okey. Duhar bare denne mülliyet. O da du for ekse en. Fordi du skal finne ekse kistan ere ekse en. Samme resultat denne bra. Okey, daha betür var er de tak for meg. Ha det bra.